idag tänkte jag göra en video. Jag köpte ett slime idag. Men jag har använt det väldigt mycket. Men nu tänkte jag visa det för er. Och det är köpt på TGR och ingen samarbete eller någonting sånt. Men nu ska jag inte babbla mer så jag tycker att vi helt enkelt bara kör igång. Jag sätter på ficklampan istället. Så här har vi slimet och så här ser det ut. Förut fanns det fler nyanser av blå här. Det fanns blå. Det fanns så här grön som det är nu typ. Turkos och mörkblå. Men jag har råkat knåda ut dem liksom. Man kan snurra på den så här. Så den ser grön ut så här i ficklampa och så. Eller så är det bara så i kameran. Men den är turkos och glittrig. Den glittrar. Ja, det kan man se i kameran. Men ja, jag ska se ifall man kan se att den är turkos. Nu ser man lite i alla fall. Men inte så mycket. Men nu kör vi igång. Så här ser det då ut. Alltså inuti det är wiggly. Wiggle. Ja, men vi häller ut det. Och jäklar. Ja, där ligger den. Så här är då slimen. Väldigt wiggly. Och nu kanske ni kan se glittret mycket bättre. Och det var inte bara så här burken som hade glitter på sig. Det har den inte. Helt så här clean nu. Och jag har hållit på med slimen tidigare så jag är lite glittrig på händerna. Kolla. Här. Så. Ja, ni ser. Men ja, nu testar vi slimet. Som sagt från TGR. Så här får jag ställa pitchupen så länge. Nu undrar vad det som låter i bakgrunden. Är det mamma som pratar i telefon och prasslar och stävar. Ja. Vad var det där för ljud? Men ja. Då ska vi testa pokaren. Och det tror jag nog inte att den kommer göra. Nej, det gjorde den inte. Men lite grann låter den. Fall ni kanske kan höra. Nej, jag tror inte ni kan höra. För den låter ju jättelite. Alltså väldigt, väldigt lite. Ja. Jag kallar det för att den låter tyst eftersom inte den. Nu ser ni att den kanske är lite mer blå här. Ja, nu ser ni det. Ja. Så. Tar det här. Nu ska vi testa att göra en bubbla. Så vi sticker ner den här. Här är. Och så blåser jag. Hör ni vad konstigt det låter? Alltså gud. Ja, men jag gillar slimen. Jag diggar det. Väldigt mycket. Jag har en bok här under för att alltså, jag sitter i soffan och då är det dåligt att ha det riktigt på. För här då blir det så här smutsigt. Så. Ja, men ja. Så då ska jag testa lite olika saker med slimet. Mitt lilla slimy. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det här slimet. Jag ska testa poka med det här slimet igen. Så. Nej, det funkar inte. Så, nej, den pokar då inte. Bara lite. Okej, nu kom du hit. Kan du gå ut? Men där ni. Här inne står mamma. Äntligen. Ja, åter till videon. Då testar vi någonting annat. Vi ska testa bubblan igen kanske. Alltså, ja, jag älskar den här. Alltså, jag älskar slimet. Alltså, inte älskar det, men
det var ju inte dåligt. Och så det var ju inte bra heller, men alltså det var inte dåligt, det var okej. Okej. Jag skalar 1 till 10 kanske 5, halva. För att alltså den var okej. Så ja. Men nu testar vi bubbla. Så. Nu ska jag testa blåsa. Och just det, idag köpte jag en lama också som heter pommes. Jag köpte en lama som heter pommes. Alltså det är inte pommes, hon heter bara pommes. Och ja, jag älskar den laman. Det är mitt nya favoritgosedjur eftersom lamor älskar jag. Om ni inte visste det. Alltså I love lamor. I love lamor. Lamor, alltså all kärlek och respekt till lamor. Men jag tyckte att vi flyttar in slimet och allting i mitt rum. Slimish. Det kan prutta också, men jag visar det sen. Mamma! Ja, men vi syns i rummet. Då tänder vi här hos mina små marsvin. Ja, där är bara Lisa. Det där är ena marsvinet. Jag har ett annat som heter Ruby och hon är svart. Svart. Förlåt, jag menar brun. Hon är brun, inte svart. Ja, så sur liten Lisa. Ja, nu ska vi fortsätta videon.